I det tredje ska vi hoppa bana 1 Elias Haglund Karlstad, bana 2 Henrik Bolletur och Värbana 3 Daniel Kattes Ängelholm, bana 4 Viktor Kattes Helsingborg, bana 5 Enzo Sjön Helsingborg, bana 6 Herman Lindström Skellefteå, bana 7 Niklas Wahlgren Laxen och bana 8 Alexander Almeida Sundell Helsingborg. Och här ska vi ta en ledning på bana 5, Marcus Fürst Jönköping. Första mål, Marcus Fürst Jönköping 23-25, följs ut av Alfred Kristensson Landskrona 23-50 och Robert Lindblom Örebro på en tredje plats 23-79.